Det där var en väldigt bra fråga, men det är svårt att helt enkelt lägga ansvaret vid någon enskild aktör. Okej, man kan säga att centralbankerna och i synnerhet Federal Reserve i USA nog tillät den här prisbubblan på fastighetsmarknaden att fortgå allt för länge. Och där följde man ju då den princip som man hade tagit i bruk under Alan Greenspans långa epok som centralbankchef, att man inte ska blanda sig i sådana här prisbubblor i ekonomin, det vill säga vare sig då på aktiemarknaden eller fastighetsmarknaden, utan bara låta dem utvecklas och sen deflatera på egen hand. Nå, bankerna förstås har ju en stor del av ansvaret, det vill säga man lät sig då förblindas av den här relativt långa perioden av stigande bostadspriser och tänkte att okej, sak samma om vi lånar ut åt folk med dålig kreditvärdighet, så länge som det här bostadspriserna stiger så kommer vi ändå att ha tillräckligt mycket säkerheter för de här bolånen. Där borde man förstås ha kommit ihåg den gamla lärdomen att det som går upp förr eller senare oundvikligen också kommer ner. Men tydligen så utgick man från det att den här trenden med stigande bostadspriser skulle hålla i sig så länge att man inte skulle åka på några kreditsmällar ens på de här allra sämsta bostadslånen. Och okej, i ärlighetens namn så måste man nog säga att också låntagarna har ett visst ansvar där. För att de här villkoren på de här subprime-krediterna var nog i många fall sådana att de för en låginkomsttagare och ännu mer så för personer som inte överhuvudtaget hade någon stadig inkomst skulle ha blivit helt omöjliga att klara av ens under de mest gynnsamma förhållanden. Men att där måste man förstås komma ihåg att det nog förekom en hel del oegentligheter när de här krediterna marknadsfördes. Det vill säga i synnerhet då de här finansieringsbolagen inom den här skuggbanksektorn, så de var nog väldigt bra på att kamouflera de här riskerna som de här krediterna innebar för låntagarna och få dem att framstå som väldigt goda affärer. Som det nu ser ut så blir det ju framförallt skattebetalarna. Det blir också realekonomin, för att den här krisen som ju då börjar på en begränsad del av finansmarknaden så har ju faktiskt berört stora delar också av realekonomin, som aldrig i något skede hade någonting med det här att göra överhuvudtaget. Det vill säga vi har många, ska vi säga, fullt hedervärda industriföretag som har drabbats av stora svårigheter på grund av det här. Så att kort och gott, det hela den övriga ekonomin och skattebetalarna i all synnerhet som nu får stå för fiolerna. Nå, som jag redan sa så är jag nog mindre optimist idag än vad jag var för ett halvår sedan. För att det här, behovet av att reglera bankverksamheten och finanssektorn i största allmänhet så tycks nu hamna i skymundan av den här akuta krishanteringen inom euroområdet och också i USA. Så, no, där handlar det ju kanske sen mer om det här politiska dödläget nu i och med att de här republikanernas valframgångar. Och det här, no, om vi nu ser på den här agendan för det här World Economic Forum i Davos som kör igång nu här i dagarna. Ja, det är väl idag det kör igång, tror jag. Så är det ju ganska talande att den här regleringen av finanssektorn helt och hållet lyser med sin frånvaro där. Däremot så läste jag alldeles här nyligen att JP Morgan Chase förväntas ställa till med ett helsikes cocktailparty därför att fira att deras vinster nu har nått en rekordhög nivå så här snabbt efter krisen. Så att om nu den här agendan i Davos är någonting att gå efter så verkar det ju inte precis som om man skulle ha lärt sig allt för mycket av de här senaste årens kris. Det kan man nog utan någon som helst tvekan säga, för att det här, det som händer just nu i Europa till exempel, så är ju det att euroländernas regeringar igen en gång ställer upp och mer eller mindre villkorslöst räddar bankerna från konsekvenserna av deras egen risktagning. Och det här skapar ju naturligtvis ett prejudikat för kommande liknande situationer. Det vill säga, när det nästa gång uppstår en sån situation att bankerna börjar oroa sig för
sina kreditrisker eller för eventuella kreditförluster, så kan du ju nog tämligen lugnt räkna med det att det finns regeringar som är villiga att ställa upp med skattebetalarnas pengar för att rädda dem. Och vad tipsar du på själv? Vad kommer det här nästa krisen att ske? Nå, det mest sannolika är väl nog att den kommer att inträffa inom euroområdet. Nå, jag skulle inte bli allt för förvånad om den skulle inträffa inom det närmaste året. Det absolut centrala här är att försöka krympa ner finansmarknaden så att den åtminstone lite bättre skulle motsvara realekonomins storlek. Och här, jag var redan inne på det här med inkomstfördelningen. Det är en absolut central fråga här, det vill säga vi måste via beskattningen åstadkomma en betydligt jämnare inkomstfördelning än vad vi har nu för tillfälle. Det andra är det att försöka begränsa de här internationella finansiella transaktionerna som idag till kanske 95% eller så är rent spekulativa. Och där ser jag nog en sån här internationell skatt på finansiella transaktioner som det absolut effektivaste sättet.